Älvan. Anden som hjälper till här har en odåga att vara av med ett besvär. Jag har 1000 år att vara då och då, och att försvara mina grottmålningar är inte svårt. Jag har känslan om mig själv. Jag har uppenbarelserna inom mig. Jag vet hur en hand ser ut. Jag färgar min vän och känner hur berget återger mig själv som en avbild. Jag är mycket glad åt själv. Jag har tiden i liven som grottorna var, men i grottorna var vi också mera klartänkta än vi tror idag. Klas, du förstår väl när du ser mina gamla grottmålningar, de jag gjorde, mina alster. Du förstår väl att jag var en mycket djupsinnigare konstnär än många förstår. Urtidsmänniska, fornmannen, fornkvinnor, förstår väl ingenting. Och sen målar jag med sån precision, avbildar världen som om ingenting. Det krävdes åratal av övning, även för mig. Jag som målade djuren på väggarna omkring mig själv, djuren som var den värld jag var. Djuren och människor som var jag själv. Var jag så primitiv? Eller var jag som dig själv, Klas? Lycklig, kär och glad idag. Ett arbetspass har du klarat av. Lärt dig trolla bort dig själv en stund. Känna hur vi hjälper någon. Och sen en lugn stund för dig själv här i grottan idag. Och vad gör man när man blir rädd, Klas? Jo, Klas, han beger sig ut. Han sitter inte stilla sittande kvar. Han beger sig vidare till en grotta han en gång känner att han har någonting djupt gemenskapande med. En fred i urberget. En fred i naturen. Och här ser du, Klas, hur växter gror och växer tillbaka till det liv de mindes att de också en gång var. I mynningen finns där ljus, och där kan växter leva ljust. Om då trollen lever i bergets sal, vad tror du trollen har för karaktär? Och vad var jag, Klas? Var jag en groda, kanske? Nej, jag var ingen groda. Jag var ju som dig. Jag var en människa som älskade att avbilda världen om mig själv. En primitiv latmask. Nej, jag var en modern människa i en mycket gammal tid. Och jag levde mina liv, motiv för motiv. Till jag även förstår vem jag är här. Det är då jag är Klas. Också en konstnär. En skapande, bildande själ. Som lär sig att leva. I en värld som ingen får för sig att tänka så gott om. Schaman, vad har vi dem till? Frågar sig någon in till dig här. Ja du, Klas, vad ska du ha mig till när du redan är den här själv? Och jag så, Klas, är det så jag var? Är jag också tvungen att vara den jag var för att du ska kunna vara dig själv? Och lära dig vem du är genom att förstå vad jag är?
Såklart, Claes, jag förstod det själv. Men jag skojar väl lite med dig, jag också. För att jag också får det själv. Och nej, min son. Primitivare man än han. Som pratar om det tusenåriga riket dag efter dag ibland. Det får man leta efter. Inte trodde vi på grottmålningarnas tid att det var skillnad på folk och fä. Vi var ju en och samma värld. Hur kan man då göra skillnad på fint och fult? Ont och gott. När vi bara ser allt härligt liv omkring oss. Och avbildar oss själva på väggarna i grottor. Och nu, Claes, är vi framme vid torpets tid. 1800-tal. Och du vet hur det blir. Vilket skutt vi gjorde i tid och rum. Men kände inte dum. Dessa simpla soldattorp vi har. I goda åtankar om den du och må vara. Du har också en sådan tanke att tala här, Claes. Men du vet att här var man ej så simpla som man tror att vi vet idag. Vi har samma framförhållning att förstå något om och mycket säkrare vänner att tåla något gott som om. Vi hade ett liv, vi levde så fint, vi höll god ordning och i massäcken fanns det alltid något fint att se fram emot. Och gjorde det inte det, så gjorde vi oss till och var nöjda och glada. Så vi kände oss in till oss själv. En man som dig, till exempel, Claes, som var nöjd när jag hade gjort något mycket extra och fint till dig idag. Så var jag då med dig. Tiden är över här och i forskarnas värld får man tycka vad man vill. Men i andarnas värld, där vet vi mycket mer än vi vill säga till er. Här har vi freden att vara i dig som sitter i berget och älskar dig själv. För här fick du fred. I urtiden, långt innan människor vet. Skapades